Kommer den ingenstans? Megapol i Göteborg denna morgon som är inte någon annan likt. Vi har väldigt mycket snö på våra in- och utfartsleder, men det är väldigt fint skottat där ute, kan jag tycka, på alla fall på de lederna jag får information om, och det är riktigt härligt att höra naturligtvis. Väg 190 ska det flyta på riktigt bra. Däremot har vi en hel del stillastående bilar. Vi har bland annat i Bollebygdsbacken där, Riksväg 40 på vägen mot Göteborg. Där har vi långtrådar som står där, och det går naturligtvis att ta sig förbi. Men håll avstånd och håll nu goda mot varandra. Man har problem på Landvetter också med avgången och inkommande flighter. Men gå gärna in på swedavia.se och fram till klockan 08.00 så har man problem. Det är stora problem också i tågtrafiken och även kollektivtrafiken. Men jag pratade med Patrik uppe i Lerum. Han har i alla fall börjat rulla ut nu med linje 525. Sen Peter, du har gjort ett observation också denna morgon när det har snöat och gillat det. Ja, det är ju så att det är ju väldigt mycket snö på bilarna. Alltså extremt mycket snö när man kommer ut och ska starta upp sin bil. Och det är ju jobbigt att göra så med den snön. Men det är ju lika för alla. Det är ju jobbigt. Men se till att få bilen snören. Åk inte omkring med en sån här stor kaka på en halv meter uppe på taket. För delvis för miljön då, den drar ju mer bränsle, men det är också för att inte något ska behöva få den i knä. Jag ser ner på våran parkeringsplats här nedanför. Här står en sån här Volkswagen SUV med en sån jädra alltså, kaka på taket. Det är min bil. Och jag når ju alltså inte upp. Jag har ju sopat halvmeter in från varje sida på bilen. Jag tänkte sen den här yttersta strängen. Bara att en fjädla, tänkte jag. Ja. Men varför skulle jag ha tagit ut en stege fyra i morse eller? Ja, Linda, jag kommer ställa upp en liten bock där när jag åker hem sen. Efter Eagles-karriären gjorde han också en solokarriär där hans kanske mest kända låt var The Hit Is On, som är ledmotiv i snuten i Hollywood-filmerna. Glenn Frey blev 67. Parkeringar och sånt du frågar. Gångbanor och parkeringar och busshållplatser. Ja, det är bra, Marcus. Och när man plågar så är det många kompisar som ringer och ber en titta förbi. Ja, det jag brukar hända rätt bra. De ska ha hjälp att komma loss till jobbet. Och... Är det en platt öl som gäller då, Marcus, eller vad tar du? Ja. Håll ut och kör försiktigt trots att du är mossig i huvudet nu då, som Peter Wille. Absolut. Hej då. Hej. Snukas ut i Göteborg, minst sagt. Och man får gärna höra av sig angående det här, eller hur? Och telefonnumret om du vill ringa till oss, det är 15 15 15 hit till Mix Megapol i Göteborg. What would I do without your smart mouth? Drawing me. Kan man köra den? Nej, fan, jag kör inte.